Det här är balladen om Valdemar, om Valdemar Anderberg. Försäljare, försäljare på Alfort och Kronholms färg. Han gick sig ned i staden allt fram till en polis och drog honom i rocken och sa på detta vis: Bop! Gå på och lut framåt, Valdemar. Han var en snäll man, men han blev trött på att bara stå och sälja färg. Ja, så till slut gick han fram till denne snut, drog i rocken och sen så brast han ut, Valdemar. Bop! Nu sätter de honom i cellen in och doktorn kallas upp. Och Valdemar är tyst och blyg och doktorn skriver friskintyg. Men just när han går säger Valdemar bop! Och så med ett hopp genom fönstret han lopp och ropade bop! Bop! Gå på och lut framåt, Valdemar. Och hej vad han sprang. Efter kom alla poliserna med vattenslang. I hundegården grävde han en skyttegrav. Bakom vallen steg upp som en fanfar, Valdemars. Bop! Nu kör de fram en högtalarbil och ropar i den: Ja! Vad menar ni? Vad menar ni? Då svarade Valdemar: Bop! Med vattenkanoner och tårgas och rök försökte de få honom ut. Men nej, och till slut de skickade fram hans hustru och barn. Det var deras sista hopp. Men Valdemar tittade fram bak en sten med tårar i ögonen och log mot det sina och sa det sen: Bop! Då kommenterade de fram militär som anföll i vilka land. Och det enda han kunde försvara sig med var stånd och klocka barn. Och då ut framåt Valdemar. Han var en snäll man. Och vid begravningen var det gråt och mycket folk. Inte ett ord sade någon runt omkring. Men i lådan det hörs en sista gång: Thank you.